Și cu 3 tiu, Sara o lucas har șept et hus for 2,3 miljoner. De har et lån på 80% av beloppet och en rörlig ränta på 3,7%. Men vilket belopp ökar deras årliga räntekostnad om banken höjer räntesatsen med en halv procentenheter? Ojsan, okej. Okay. Då har vi, de köpte så här mycket, 2,3 miljoner, alltså 10 och 46 kronor. Men de betalade bara, de lånade bara 80% av det. Så egentligen den som vi skulle, jag tar bort det. Som vi skulle räkna här är, vi skulle räkna 80% av 2,3 miljoner kronor. Det var den som vi skulle räkna. Så vad skulle vi räkna? Delen, alltså delen ska vi räkna. Om ni kommer ihåg min, så det är delen, så hela andelen. Så vi ska räkna delen, så har vi delen, det är lika med hela som är 2,3 miljoner kronor, multiplicera med 80%, 0,80 är vad, ja, i decimal form hela tiden. Så får vi 2,3 multiplicera med 10 upphöjt till 6 multiplicera med 0,8. Så lånet egentligen är 1.840.000 kronor. Det här är lånet. Så. Och de har rörlig ränta. Så vi ska titta på räntan då. Ränta är lika med kapitalet, alltså 1.840.000 kronor multiplicerar med räntesatsen är 3,7%, så har vi 3,7 dividerat med 100, så får vi 0,037, så 0,037. Så årsräntan blir, multiplicerar med 0,037. Årsräntan blir 68.080 kronor. Jag gör så här. Mm. Men vad händer då om man höjer det med halv procentenheter? Alltså 3,7% adderar med 0,5%. Så får vi 4,2% istället. Vad har hänt med mig? Så har vi, nu är det räntan, nya räntan då, när de har höjt, 1.840.000 kronor, och det blir med 0,042 istället. Så 1.840.000 dividerar är multiplicerat med 0,042. 4,2, ja. Så får jag 77.280 kronor. Med vilket belopp ökar deras årliga? Så har vi, om vi läser nu då, 77.280 kronor. Subtraherar med 68.080. Hoppas att jag gör rätt där nu då. Eller skriver rätt. Subtraherar vi det med 68.080. Så får vi 9200 kronor. Tänk på det att den har ökat bara 0,5% enhet. Och det ökar så här mycket. Tänk nu en 1%. Det blir ännu mer. Så det är jättesvårt, eller det är svårt att ta lån. Men vad ska man göra, säger de. Ja. Och man kan låna kanske med mindre belopp istället. Köpa utanför stan kanske, så blir lite billigare. Huset blir lite billigare. Men annars så är det dyrt.